helt. Fina hönorna. Potatisgratin kan man inte äta snyggt. Men de har hönor. Hur är du, Bella? Vill du inte visa dig? Jag lagde bort flyget. Ah. Kom han igen. Kom för att se på dig. Hela skägget har du lagt. Snyggt, det glimmar ihop, ja. Svårt att vara riktigt manlig. Det är slut. Hej, min man. Nu går nog inte fort mer. Jag tror inte hörnan kan slicka tallriken. Ett gott försök. Det är nog fortfarande. Mm.